Jag gillar din nya stil. Nej, jag skojar. Jag är skitsnöjd faktiskt. Jag gillar att du har bytt lite stil. Lite vinterstil. Känner jag att ja, lite vinter. Lite... Nej, men jag gillar att du har bytt glasögon. Får man vara så ärlig? Mm. Ja, men faktiskt. För nu ser du lite yngre ut. Lite yngre. Du gör ja, men, ja, men det är sant. Jag förstår vad du menar. Ja, som om faktiskt. Jag skulle vara 40. Nu ser du lite yngre ut. Nej, men du hade lite äldre, äldre glasögon. Ja, men det hade jag. Jag hade haft samma look i typ så här 8 år. Mm. Så nu var det dags att byta. Den där mössan påminner mig om Nikes SB. SB tror jag den heter. Nike SB. SB. Ja, det, de var lite sånt. Okay. Det här är väl där. Varmt välkomna! Varmt välkomna till podd. Tack, jag är hemma igen nu. Konstiga. Jag har inte sagt nej. Vänta, Fille. Nej. Du vänder varmt välkomna till konstiga podden. Podd. Idag har jag med mig Rasmus och Filip. Och i mitt namn är Simon. Jag är fucking hemma nu. Jag älskar, vänta, innan du kommer in. Får jag prata lite. Jag älskar att vi introt, att vi har såhär, olika ord. Att man... Mm. Alla försöker sitt base när man kör intro. Ja, men det är lite spritt liksom. Nej. Vet du vad jag hörde i senaste när ni körde? Nej. Jag gillar att ni inte säger siffran på podden. Det är en ny podd där. Ja. Men vi kommer inte ihåg men siffran. Nej, men vad fan, så måste vi alltid checka och sen någon som skriver. Ja, exakt. Fuck that. Oh, men det var, oh. Ja, ny podd. Vad är det för podd nu då? Jag vet inte. Det är en ny podd. Det är ny podd. Ja, det är en ny podd. Ska vi sluta nummermärka dem också? Nej, det ska nej, inte göra. Men du är tillbaka. Jag är tillbaka från Dubai. Föreningen Demiraterna. Ska du inte åka snart? Kom med mig igår. Ska du inte lägg åka av. Är det en ny resa bokad? Nej. Det är inte det. Jag kommer nog inte åka på någon resa. Jo, jag tror det. Inte i år. Jo, nej. Tror jag. De åker nu, Jocke och Anna åker på lov nu för att Luna Bell har ju skolplikt. Lov, det är väl över. Lovet är slut imorgon. Lovet är slut. Jo, det är därför vi åkte till Dubai. Du förstår inte min poäng. Men vad är nästa lov då? Vinterlov? Nej, nästa lov är sportlov. Nej, nästa lov är vinterlov. Sportlov i november. Nästa lov är jullov. Jullov, ja. Men jag tror inte ni åker på jullovet. Men jag tror ni åker på sportlovet. Februari. Februari. Kanske, men jag sa ju inte mer. Men jag kanske inte vill hänga med. Nej, så är det ju. Absolut. Nej, men Dubai då? Du har varit i Dubai. Du är 21. Och du har varit i Dubai två gånger det här året. Ja. Det här året. Mm. Februari första, nu... rimligt. Nu. Och det, hade jag korrekt med... Jag sa ju i förra podden att du bodde ett hus för 400 000. Hörde det. Ja. Var det korrekt? Det var nog det. För vi bodde där i 5 dagar, tror jag. Ja. I marinan. Och vi tror vi payade... Eller de payade... Säg inte vi. Typ 25 eller 30 000 per natt. Så det stämmer väl ganska bra. Ja, riktigt trevligt. Det är typ det är min hyra på ett halvår. Mm. Det är typ min årslön. Eller var min årslön, men nu pluggar jag ju. Fy fan, jag räknar på det. Jag har inte mycket i årsinkomst nu. Åh, fy fan. Men det är för skitsamma. Fuck pengar, säger jag bara. Fuck pengar. Jag insett det. Pengar, fuck you. Nej. Fuck pengar. Fuck you. När du har pengar, då kan du säga fuck you. Ja, men... Ja. Nej, men nu, fuck me. Ta inte stor allvar på livet bara. Nej. Nej. Blankolån 6% nu. Och sen rymba. Fuck it. Ja, det är bra med räntan nu. Mm. Speciellt på blankolån. Vet du vad blankolån är? Nej, jag vet inte. Nej. Faktiskt. Nej. SMS-lån. Nej. Blankolån, det är personlån bara typ. Mm-hmm. Jag tror det. Jag vet inte, jag har säkert ett fel. Ja, kanske. Men, jag ska ha det ibland. Hur fan var det i Dubai? Helt jävla otroligt. När kom du hem förresten? I förrgår. Fredag kväll. Och vad gjorde du när du kom hem? Jag gick ut. Det var ju Halloween. Jag var tvungen. Han var inte jättelaggad. Nej, det var inte. Det var 3 timmar bak. Ja, då är man jättelägg. Jag ska men lägg av. Jag kommer hem vid 6. Jag kommer hem vid 6, gjorde jag. På eftermiddagen. Mm. Men när landade du då? I Danmark. Ja, du landade i Danmark. Ja. Landade vi vid 12. 12. I Danmark. 12 i Danmark. Så då har du flygit 6 timmar? Flygit 6,5 timmar till Danmark. Sen bilresa på 5 timmar. Just det. Och sen gick du till festa. Ja. Du var inte skapligt förstörd på lördagen eller? Nej. Jättelägg och bakis. Nej. Jag är inte bakis. Det är flera timmar i... Men jag är inte bakis. Nej, men du måste... Men fy fan vad jag märkte det. Vintertid var det ju. Det skiftade ju över när jag var i Dubai. Vintertid. Men vänta, här är också en fråga. Är det vintertid i andra länder också? Ja. Det är nej, det är det inte. Jo, det är det. Det är bara Sverige. Va? Eller bara... Så vi är det enda landet i hela nej, världen ja, men det, som ändrar tid. Ja, oh, bullshit. Dubai ändrar inte tid. Omöjligt. Jag lovar. Nej, men så är det ändrar faktiskt. Inte tid. Från 2 timmar till 3 timmar blev det. Så Sverige är efterblivet.
Vänta, men då är, det är säkert några andra länder också, så, men Sverige så, ändrar på tid. På sommaren själv. Så är vi different med Finland en timme sig. Men på vintern så nej, är vi i samma tid som dem. Det är orimligt. Nej. Vänta, kolla nu. Vänta. Ändrar... Eller Finland, de är ju samma... Men det är en, typ. en timme fel. Är en timme mot oss. Eller ja. Fram, eller för Dubai, det ändras bara i Sverige, gjorde det? Ja, inte bara i Sverige kan men, nej, säga. Nej, men några andra länder. Men det är ju inte många så här, länder. Så här är det. Vi vet nu alltså. Det är... Klockan ställs om i alla EU-länder bara. EU-länder. Bara EU-länder. Ja, bara EU-länder. Mm. Och så största delen av USA och Kanada. Sen finns det inga mer. Okej. Okay. Då var det mer än vad jag trodde, men ja. Okay. Ja, så det är... Så västvärlden kan man säga. Ja, ja, exakt. Inte Afghanistan, Irak och... Nej, men det är Asien. Det är ju öst. Ja, och Dubai och de där. Dubai. Ja, de ligger i Asien. Varför sa jag just Irak och de? Det vet jag inte, men... Det är Asien eller väl Kina. Och det känns inte som Asien. Nej. Dubai känns inte som att det ligger i Asien, kan jag säga. Men det är ju för att man pratar arabiska där. Ja, jo, man tänk, jag tänker Asien, tänker jag bara på Kina. Ja, jo, men och konstigt då. Det har blivit fördomsfullt. För man säger, media. Så egentligen kan man säga asiat till Dubai också. Nej. Eller hur? Nej, de är araber. Nej, det är de jo, araber, men ja. Om du skulle... Man säger asiat till någon som är... Från Japan och Kina, eller hur? Eller så säger du din Japan. Eller ja, men asiat har ändå blivit som ett, ja, ett men ord. Det, ja, men det är ju för att media har ju... Det, man har ju inte lärt sig något annat. Nej, har ju men det jag försöker komma fram till att ja. De kallas asiat för att de bor i Asien, eller hur? Ja. Eller hur? Så helt egentligen korrekt så kan jag åka till Dubai och kalla någon... Men det, ja, men det heter ju Mellanöstern och i Mellanöstern i Asien, det är ju lite invecklat kanske. Ja, skitsamma. Ja, men man pratar arabiska. Ja. Men det var bra. Det var bra. Ja, jag har mycket att berätta om här. Ja. Ska vi ta det direkt och eller fan, själv från, nej, inte riktigt. Nej. Det hade varit fett. Ja, det hade det. Mm. Det hade, då, nästa gång. Med 800 meter upp liksom. Mm. Kul. Jo. Så du Mr. Beast, han var ju uppe på toppen. Fast du Burj Khalifa. Ja, men var inte, ja, den tror inte jag på. Va? Jag tror inte det på den videon. Ja, nej. Nej, det känns lite... Han kan inte ha klättrat upp på Burj Khalifa. Eller helikopter. Nej, han klättrar ju. Tror du han i gjorde videon. Det? Jag vet inte. Nej. Ja. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Han filmat i alla fall. Ja. Ja. Håll käften. Ja, Bosa. För fan söndag. Men vi var där i 8 dagar. Ja. Var vi. Mm. Det var så in i helvete varmt. Alltså. Ja. Men det brukar inte vara... Fan, Dubai. 38 grader. Ja, men du brukar inte vara där i november. Nej, det brukar inte vara där i november. Nej. 38 oktober. Grader var det på dagarna, ja. Ungefär. Oh. Och kvällarna 30. 30? Mm. På kvällen? Man får en käftsmäll inte... när man gick ut, kan jag säga. Åh, oh, jävlar. Så jag höll på att dö där varje dag. Jag hade fan inte överlevt det, jag hade dött. Vi gjorde ju aktiviteter varje dag liksom. Legoland, vi var på SeaWorld, Burj Khalifa och strand och grejer. Mm. Så det var varmt var det. Ja, men du pratar om värme och svettas. Alltså. Jag har ju sagt det förut att jag sover med fönstret öppet på vintern. Jag brukar också göra det. Alltså. Ja, men nu har jag börjat. Jag sover fortfarande med min tunna pissiga filt som jag sover med på sommar. Ja, jag måste kolla upp mina jävla, vad fan är, jag fattar inte vad det är. Vad kan det vara för fel då? Jag vet inte. Jag kan gå med shorts utan nu. Oh, tack, det var shorts om dagen, det var 6 grader. Ja. Alltså mina poler igår när vi skulle gå hem till mig från honom, hade druckit i och för sig, men ändå, jag gick i så här tunn, du vet, min lurviga jacka. Mm. Ja, den och en t-shirt under. Ja, det är blåste konstigt. Som fan och var 4 grader. Ja, det är skumt. Det är kanske blir skumt faktiskt. Eller så är jag bara en riktig jävla viking. Det kan det vara så. Så kan det vara. Kanske har vikingens blod liksom. Mm. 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 Ja, men det här Marina-huset vi bodde i första. Helvete vilket hus. Var det bättre än förra gångens hus? Alltså jag gillar ju mer sån city-del. Och huset i sig gillar jag mer. Men var det ett hus? Eller var det en det var ett radhus typ eller? Det var ett radhus var det. Uh-huh. Och sen var det typ uppdelat i 2 stycken lägenheter. Alltså det är ju en stor skyskrapa vi bodde i. Uh-huh. Fast på botten. Mm. Och sen är det 2 olika delar. Med egen privat pool. Ja, privat pool och balkong och grejer. Men många kvadrat var där då? Jag vet inte, men det var typ 2 våningar. Och det var inte, vad kan det ha varit, 400 kvadrat kanske. Något sånt. Helt okej, okay. Ja. Jag vet inte, men något sånt. Yeah. Men jävla vad jag gillar det. Och sen ut så kom ju vägen och allt det där. Men för fan, det var svårt att komma ut kan jag säga. Skulle man köra ut från det huset, ja, du fick stå där i 20 minuter liksom. Ja, det var inte bra. Nej, det är inte så bra om man ska iväg och sådär.
Ja, ni skulle ha sagt det till den som hyrde ut huset. Dra ner priset lite. Ja, men ja, i alla fall. Sen nästa hus vet jag inte. Jag gillar inte det så mycket. Det var ju ett hus på Palmen. Båda var på ringen. Palmen? Nej, Marinan var ju första. Ja, men det är i Palmen. Nej. Nej. Marinan är ju mitt i city. Alltså mitt va? Mitt i hur fan city. Ligger Marinan ligger ju mitt, alltså mer centralt, ja, i Dubai. Ja, Palmen är Palmen lite ligger utanför. Långt utanför. Marina för mig är ju vid hamnen. Men Dubai har ju en marina. Ja, jag tror vattnet går in i själva. Så de har hamnen mitt i stan. En hamn mitt i stan, ja. Ja, med, ja. Ja, men det är ju. Med jaktklubbar och allt, vad fan det är. Ja. Jakt. Har de jakt där? Jottar. Ja, en klubb med... Jag tänkte jag, alltså älgjakt. Jatt. Älgjakt i Dubai. Kameljakt kanske. Kameljakt. Nej. Ja, så där blev du i alla fall. Säger man jatt? Jatt. Jag säger jott. Vi som inte har den vet inte hur man säger. Det är så. Jag faktiskt. Jag vet inte. Jag vill ha jakt när jag förstod. Jakt! Ja, men visste du inte om man skulle säga. Jag tror att jag sa jakt när jag var liten. Jag man skulle, ja. Jott jävlar. Äger man en så vet man hur det uttalas, eller? Jott. Det tror jag. Ja. Det tror jag. Ja. Ja. Men ja, som sagt, Palmehuset var inte, ja, det är inte min stil. Det var verkligen sin stil. Det var så här, det var fyra våningar hus, ja, var det. Ja. Men sen var det ett samhälle liksom där det var all inclusive hotell, så här Turkiet, charterresa, en sån typ av vibe fick jag. Så det var turister runt. Skojar eller det var en pool, gemensam pool, det var 70 turister. Men det går rykten om att ni hade en egen kock. Nej. Eller ja, en maid heter det. En som städar åt oss, gör frukost, lagar mat om vi vill. Det låter som en egen kock. Nej, maid. En betjänt. Ja, ja, men det är det. En betjänt. Det är ju lite allt möjligt. Ja. Ja, så hon gjorde lite allt så här. I bodhusen då. Ja. Alltså, när vi kommer, Daniela, han fixar allt, vet du. Ja. En egen bil att ha och resa runt i och hus och grejer. Och en Bugatti eller? Nej, inte riktigt. Nissan. Nissan Petrol eller något sådär. Med stjärnor i taket. Nej, inte stjärnor i taket. Han har ju Nissan med stjärnor i taket. Daniel. Fast det är Nismo, eller Mismo eller vad han heter. Ja, fast det är Nissan. Ja, men den här bilen kostar 1,5 miljoner, hans bil. Ja. Den bilen kostar typ 200 000 kanske. Aha, 500 000. Ja, ni fick nog hans bil. Ja, aha. En gång. Ja, i alla fall. Och sen käkar vi middag på Atlantis. Det vet jag att du också har gjort. Har jag? Buffé på Atlantis. Ja, där har jag varit. Ja. Riktigt bra. Riktigt fint och trevligt. Det var trevligt faktiskt. Ja. Men sen allt möjligt. Buffé. Alltså allt buffé på allt. Fast just nu var det tema typ asiatiskt och japanskt. Så det fanns inte något annat än asiatiskt. De var ju i Asien. Exakt. Det var ett sånt tema i alla fall. Men när du säger allt, då skulle jag kunna gå dit och vilja ha en hamburgare. Men det var ju buffé. Men du sa allt. Ja, men vadå, allt som var där var ju det här temat. Vad liksom. Vad käkade du? Kyckling, biff. Gratis. Ja. Men det fanns lite allt möjligt liksom. Ja, men det var inget så här storslaget, för vi tog nog den sämsta av de bufféerna som var där tydligen. Mm. Men alla andra restauranger var ju dyra som fan. Jävla vad mycket pengar det gått. Jag ville snacka lite. Han var på, när jag var i Dubai 2021 eller fan det var. Då var jag på en restaurang som Fille också var på nu. Den heter Hurricane. Ja, och den och där är fick jag varit jättenöjd, för jag betalade kanske 450-500 spänn för måltid. Och då fick jag en stor köttbit, bia och en hel jävla korg med pomme och en stor cola för 500. Och nu sa han att han var där och du betalade 1500. Ja, den måltiden det kostar typ 400 eller fan, oj, det deras valuta. Så det är runt, och det är gånger tre pengarna liksom. Ja, så det har höjts med tre gånger pengarna sen jag var där 2021. Bra inflation. Fy fan. Och det då? För jag ville prata om restaurangen. Jag ville bara, det kostar 500. Jag bara, nej, men då var det inte på samma. Då var det inte samma. Sen bara hittade jag en gammal bild och det var den. Och det var, och det gått upp tre gånger pengarna på tre år. 100% per år. Ja. Och jävla mycket folk det var där. Man märker att det mest har ökat med turister. Ja. Alltså det var det 10% araber där. Ja. Sen är resten turister. Det är typ så. Men det är där de lever på. Ja, ja. Olja. Så är det. Men ja, det var coolt att uppleva Burkhalifa igen kan jag säga. Vad har vi gjort mer då? Vi var ju på Legoland. Mm.
och SeaWorld. Men just Legoland, det var så jävla sjukt. För att ni vet kryptomiljardären. Vi träffade han där. Vad heter han? Carl. Ja. Nej, Carl Runefelt. Runefelt, ja. Han var ju där. Vi träffade han på Legoland. Helt spontant. Det är en svensk. Han var som bra Tom. Jobbade på ICA i sitt hem i Sverige. I en liten by. Och sen, han bara, nu ska jag satsa på krypto. Och han vart miljardär. Jag tror han är miljardär. Ja, han har omsatt 10 miljarder. 10 miljarder på krypto. Totalt. Han dollar miljardär. Ja. Det var det Olof ville bli. Ja. Billion dollars. Han har en... $1 billion. Jag har sett han åka sin Bugatti. Han har den. Jag vet inte om vi såg den inte där på parkeringen. I hans skyskrapa i Dubai, ja. Så har han gjort en lyftkran och tagit upp en F1-bil i vardagsrummet. Ja, det har jag sett. Och det är hans. Det är hans. Ja, det är hans. Ja, det är den man har sett spridas. Ja. Jävlar. Det är hans. Och han är en svennebanan från ja, men det är typ som så här lite skithåla, typ så här, Trollhättan, du vet. Ja. Och kommer till Sverige... är en jävla god kille alltså. Ja, jag träffade han lite snabbt. Daniel känner ju honom lite. Ja. Så det var sjukt att vi träffade honom där, så hälsade vi på honom och sådär. Det var inte så mycket mer med det. Men det var coolt alltså att se han liksom. Ja, men bodde ni runt omkring andra stora kända människor? Nej, vet jag inte. Nu gjorde väl ni? Såg inte så mycket jag kände. Ni bodde väl Ville Brown eller vad fan var det? Nej, det var Beckham hade hus. Han har ju hus på Palmen. Ja, men han är ju aldrig där. Men ja, han ägde ett hus där. Han är i USA i Miami. Ja, just det. Med sin klubb. Just det. Men, och sen var det någon skitstor DJ som bodde mitt emot oss. Som hade typ så här. DJ Khaled kanske? Jag vet inte vem det var. DJ Pumpkin. Ja, jag har kvar en konto så. Jag fick upp det här om dagen för att det var Halloween. DJ Pumpkin. Det var en sak vi gjorde på YouTube typ 7 år sedan. DJ Pumpkin. 5 år sedan. Alltså, vi fan. Det var Tadros. Det var ju typ Halloween tid också då. Men det var Halloween. Och sen så, ja, det var typ det. Sen sista dagen så var vi vid Burkhalifa, som jag sa. Och vi parkerade vid Dubai Mall. Det är ju Dubais största. Och alla samlas där och det är feta bilar och allt. Sen när vi skulle åka hem därifrån, då kommer in en sån jävla speciell bil. Det är ju så att alltså Dubai har ju nummerplåtar som är världskänt och dyra som in i helvete där. Ju lägre siffra desto dyrare. Ju lägre bokstav och siffra du har, desto dyrare är plåten. Ja. Och vi såg ju så här under resan nummer 48, 16, 17. Det är ju plåtar för 100 miljoner egentligen. Så kommer in en Urus, en Mansory Urus. Som är värd 20 miljoner bara bilen. Vad fan har han gjort med, eller vad? Lyssna. En Urus, Lamborghini. Ja, jo, men varför är den värd så massa? Men en Mansory. Ja, det är tilläggspaketet. Det är som Brabus som Mercedes, det är en tilläggsgrej. Som ett M paket liksom. Ännu större. Ja, men det är som... en extra grej. Du får en helt ny utrustning med Mansory liksom. Ja, och det var ju en 2024 modell Urus eller något sånt. 20 miljoner för en bil. Ja. Mm. Det var en så här, det är nya avgassystemet som man såg så här, tre rör så här, som aldrig ja. Ja, sjukaste bilen i alla fall. 20 miljoner. Sen kommer plåten. Säg inte att han är ett. Den etta från en annan stad. Så den etta och ettor. Alltså, jag måste se vad ettan gick för. Jag tror inte det står. Jo. Men vi tippar på runt mellan 400-500 miljoner bara för plåten. Runt där. För ettan, det är ju presidenten som har det. Ja. Men ettan i en annan stad typ. Det är, kan inte vi får president för en annan då? Jag vet inte. Vad president? Det är ju från landet. Dubai är en stad. Eller president, han har väl liksom, ja, jag vet inte. Men jag kan visa bild. Men jag fattar inte varför en regplåt är värd 400 miljoner kronor. Nej, inte jag heller. Här står det att, fy fan i helvete. Här är nummerplåten. Den etta. Den står så där. Från, jag vet inte vad det är. Men den annan stad har vi snackat men, om. I alla fall den här ettan som presidenten har, eller fan det är. Ja. Den gick för... Men det är ingen som får ha den, va? Nej, men han har ju den. Jo, men det är ju för att han är president. Han köpte den 2008. Och då får man tänka att det är 2008. Ja. Köpte han den för 170 miljoner kronor. Mm. 2008. Mm, 2008. Men varför? Ja.
Men folk ser det som en investering. Ja, jag skulle säga att det är mer än för att det är en investering. Så om du säljer bilen sen? Nej, du kan sälja reggplåten. Ja, men säg om du skulle bilen spelar ingen roll. Fast det är bara för flexa. Ja. Ja, såklart. Det måste man ju ändå säga. Reggplåten, men det är ju så. Köper du en skylt så kan du sälja när som helst, när du vill. Och få pengar för det. Så det är ju en investering. Det ska finnas någon som kan betala 200 miljoner. Det finns nog folk. Jo, det är, ja, inte det finns Norrköping kanske. Ganska mycket folk. Det där. Nej, men i Dubai. Ja. Daniel bodde med en granne som hade nummer 19 eller något. Den går ju också för 150 miljoner liksom. Oh, så, att, ja. Så det finns pengar tror jag. Oh. Det var ju sjukaste. Jag vill ha 69. Ja. Mm. Och jag har 69 kronor på kontot. Ja, men. Nej, jag har inte ens det. Ja, men jag är skyldig. Jag har 069 kanske. För 500 miljoner. Ja, det är helt liksom. Jävla stört där. Det är sjukt där. Det är helt stört. Ja, det var sjukast där. De där jävla siffrorna gjorde mig snurrig. Ja, sen såg man en massa Rolls Royce och allt. Vad fan det är. Ja. Men ja, det var en bra resa. Rolig resa. Välkommen helvete. Tillbaka till Norrköping. Ja, då. Tack. Bra. Till oss två. Här är Kimstad. Ja, det är sjukt att ha varit i Dubai alltså. Vi fan, vi ska komma till det här. Hej, baby. Hey, vad har du gjort i veckan då? Nej, men jag den där jag gjort det bara fira Halloween igår. Halloweenfest. Ja. Mm. Vi, alltså Emilys föräldrar gick ju all in på Halloweenpyntet. Mm. De går ju all in på allt. Smurf, du är skyldig med läskfitta. De går all in på allt. Nej, men han har ju en, alltså svärfar har ju och svärmor har ju ett barnbarn. Och det är ju mitt just det. Barn. Just det. Är ett barnbarn. Du är ett barn. Ja, fast hans äldsta kusin, min Emilys systers son, han är 5 år. Mm-hmm. Så han fattar ju lite vad som händer liksom i Halloween. Det gör ju inte min son, han fattar ju ingenting. när är det man börjar säga att man kan så här hålla en konversation? Vi har ju snackat om det. Ja, jag insåg igår att vi hade ju en 2-åring i Halloween med oss. Han kunde man ändå prata med. Mm. Hyfsat. Är det så? Ja, en 2-åring. Fan, det är inte så länge ändå alltså. Nej. Jag tänkte att det var 3-4 alltså. Ja. Men han är ju jävla söt, din lilla bebis alltså. Ja, han har feber nu. Det var där det var. Är det så? Han skriker. Ja, 38. Det är därför han skriker. 38,2 tror jag han har. Jag vet inte vad riktigt vad man gör åt det, men skitsamma. Men alltså, hur är han nu? Alltså, reagerar han på saker och ting? Han ler ju. Alltså, jag måste visa en video så jag får... Ja, då är definitivt inte dum i huvudet. Alltså, om jag typ ställer mig framför honom och typ gör lite läten, då ler ju han. Fan, alltså. Ska se om jag har videon alltså. Det var så jävla gulligt. Ja, nu har jag inte. Men du har inte sett på Instagram den här. Det screenshotade jag från videon. Jo, det såg jag. Han sitter och ler. Jag är jätteglad att jag såg det. Jävla gulligt alltså. Jävla sög. Ja, det är helt sjukt alltså. Nej, men svärfar gick all in. Köpte grejer för 10 lax. Och byggde ett eget litet spökhus i garaget. Med olika typ så här rum. Va? Ja, som vi var med och byggde på. Ah, oh, shit. Ja. Kul. Ja, det var maxat faktiskt. Så det var det jag gjorde. Jag förtädde lite alkohol, inte jättemycket, men något glas. Och hade 3 rätter. Det var där vi gjorde. Vad är mat då? Förrätt så var vad heter de? Pisa pizza. Heter det någon? Pisa pizza. Jag tror det heter så. Mm-hmm. Pisa pizza. Aldrig hört. Det är som, det är en pizza egentligen. Fast det var typ championer och lite mer såhär delikatesspizza. Sen till... Napolitansk pizza, eller vad? Nej, men det heter Pisa pizza. Jag kan inte riktigt förstå vad det är för någonting. Men jag vet att det heter Pisa pizza. Mm-hmm. Och sen till huvudrätt så var det en kycklingrätt. Och sen till efterrätt var det någon så här kladdkaka bakelse. Mm. Så det var det vi gjort. Nice. Du har haft lov, va? Mm. Jag har haft lov. Ja. Oh, nej, igår var det igår. Jag förtällde också alkohol igår. Och basta. Och basta. Oh, nice. Med boysen. Hur fan trevligt. Ja, det var fett nice faktiskt. Det var så jävla länge sedan, basta. Det är jävla skönt. Verkligen. Vad fan har jag gjort mer? Jag har tagit det ganska lugnt. Försökte inte fokusera på något så mycket annat än bara, nu har jag lov. Inte plugga, inte göra något annat. Typ bara så här. Mm. Chilla. Nu har spelat. Spelat typ. Mycket spela. Mm, ganska. Ganska mycket spela. Ja. Mm. Nej, men fan, jag har inte gjort så jättemycket. Försökte bara njuta av lovet, för imorgon så är det plugg igen. Nice. Bara när du pluggar. Yeah. Har du saknat att spela när du varit i Dubai? Nej. Inte? Vi har gjort så mycket grejer.
Du spelar ju fan inte ändå. Du har slutat spela eller? Jag spelar inte mycket alltså. Jag har ju i andra saker nu. Streamar. Streamar. Jag. Ja. Vi saknar dig i Discord. Ja. Gulligt. Ja, men det är lite synd. Jag skulle gå och lägga mig igår och så gick det inte. Så klockan var väl 3 när jag skulle försöka sova. Eller 2 eller vad fan det var. Så bara fan, nej, det går inte. Jag sätter mig och jag kör ett game, tänkte jag. Mm. Så sitter en polare in i Discord. Bara så här, fan, försök. Han svarar inte när jag ropar på honom. Jag bara, hallå, hallå. Mm. Inget svar. Det tog typ 10 minuter, så satt jag mig och spelade ett game liksom. Och så hör jag bara, hallå. Jag bara, hallå, är du vaken? Han bara, vart är jag? Jag bara, du är i Discord. Han bara, ha. Alltså, han var så jävla full. Och så sa vi det, för jag hoppade in förut innan jag drog. Jag körde lite, och då sa vi det att våran Discord, den är så jävla, alla hoppar in när man är packade. Man bara, oavsett, man kommer hem från krogen, man är skitpackad, antingen kommer man ihåg det eller inte. Men så får man återberätta att man har varit inne i Discord, man var skitpackad. Det är så jävla känsla. Det är så här, boysen finns alltid där. Du fattar ju inte, för du är dum i huvudet. Du har aldrig fattat det riktigt. Jo, men jag förstår, det är lite som men man sitter och spelar, eller man tänker att nu har ingenting att göra. Så går man och kollar någon i Discord och sitter 5 pers där. Oh. Men det, jag kan förstå. Man blir lite ledsen om det inte är någon där. Ja, men det är också en skön känsla. Att så här, man behöver inte ringa någon och det blir en sån. Utan det här är bara, du är med. Och så kan man bara prata när man vill. Mm. För när man ringer någon så är det så här, då ska man ha aktiv samtal. Känns det som att man behöver ha. Men där är det så här, man pratar när du vill prata. Ja, och jag pratar ju typ hela tiden. Ja, det brukar sitta och sjunga. Mm. Vi ska ha en liten TikTok-trend här på podden som har gått viralt. Du har ju inte TikTok. Nej, jag har Instagram Reels på. Ja, det kanske, har inte du sett den där då? Nej, för det är ju den här, den misstänkta, ska man säga. Och sen skulle du säga något kränkande om den andra. Alltså typ så här, det ska ju vara, om man tänker, den misstänkta har en snygg morsa. Ja, men det ska ju vara ett signalement liksom för polisen, så de vet. Nu tappar det mig mest. Ja, men det är ju det som är huvud, alltså så här. Ja, jag vet inte riktigt. Men då, så jag, nej, nu okej, fuck it. Kan du inte bara göra det lätt? Den misstänkta skulle du säga. Vi har tagit några stycken var till varandra. Har jag skrivit ner det? Det har du skrivit ner. Nej. Det hoppas jag då. Då har jag glömt. Ja, då får du komma på en freebone. Ja, jag har 2 stycken i alla fall. Säga, den trenden är i alla fall att man springer på TikTok. Och sen den andra filmar. Så, den är misstänkta, och så säger man är kränkande ord om den andra. Så jag ska bara basically, typ exempelvis nu. Ja. Säga den misstänkta suger på passatider. Ja, i princip. Ja. Ja, sen då. Sen ska du bara ta åt och bli kränkt. Ja. Alltså om man kör typ där jag Emily kör det i, men kan du ta upp en video så jag får se? Ja, bara. Jag kan ta upp en exempel här. Ja, för okay. jag blir traumatiserad. Ja, här kör vi den misstänkta. Här har vi den som är mest visningar. Den misstänkta har en Gustav Vasa förtjänst. Man ska roasta varandra liksom. Den misstänkta bajsar ner hela tiden. Ja, hon är Emily. Den misstänkta hade spelat i NHL om det inte vore för knäskada. Den misstänkta kan inte höra ord. Den misstänkta har mer syskon än vänner. Fy fan. Och hon, wow, de är, fan, det var, jag saknar fan TikTok alltså. Ja. Jag kommer inte ladda ner igen alltså. Ja, jag har dåliga bara. Jag kommer, ja, men nu, då inte, har så jävla svårt. Hon gav mig bra tips där. Ja, men jag tog ju en av sån till dig. Jag tog den här till dig. Den misstänkta har mer syskon än vänner. Inga. Han har bett syskon. Men den är inte så bra, för jag har ju ganska många vänner. Har du det? Tror du? De är kanske inte så real, men de är där. Okej, okay, vi kör, du kör på mig och sen på Fille, och sen kör jag pam pam och sen kör han bara. Ja, det kan vi. Ja, nu kör jag på Fille då. Ja. Det är misstänkt att ha aldrig haft en flickvän. Nej, men det är sant. Ja, det är sant. Ja. Är det jag nu? Ja. Ja. Till mig eller? Men Fille först. Ja. Vad fan finns det då? Jag vet inte fan vad man kan ta. Nej, ser du, det är skitsvårt. Får jag köra alla mina då? Ja, kör alla, jag kör okay. alla mina. Okay. Jag skulle förberett mig där. Nu kommer du springa så här. Du springer som fan, gör du. Mm. Och sen ditt signalement är, den misstänkta är 140 cm och ser ut som ett värg. Mm. Ja.
Här kommer du springandes igen. Jävlar, du har precis strånat Ica på munkar. Den misstänkta ser ut som han är 35 år. Han är ungefär 35. Det är helt sjukt att jag ser äldre ut än mina polare som är 30. Ja, men med de där nya glädjerna tycker du går ner lite. 29 typ. Ja, schysst. Och sen hade jag ingen med till dig. Nej. Nej, det var dem. Fillar av har jag två kvar. Ja. Den misstänkta reser runt hela jorden med andras pengar. Ja. Det är så jävla bra. Faktiskt. Ja. Och sen har jag bara en tråkig. Den misstänkta har aldrig använt sin hjärna. Nej. Jag har en på dig. Ja. Tror jag. Den kanske är jättekonstig. Men ja. Jag tänkte, när hon Emily sa till sin pojkvän. Mm. Misstänkte hade varit med i landslaget om han hade fortsatt brottas. Ja, det kan jag gå med på. Det hade jag faktiskt. Mm. Ja. Så jag kör mina eller? Ja, kör dina. Börja med rallar då. Den misstänkta tror att han alltid är tid, men själv verket så är han en timme för sen för att han är tid som han mist. Ja, jag tar den. Mm. Den tar jag. Praktiskt då. Ja. Alltså om du om ni båda jag har två nej, men, bra till dig. Bara alltså om ni bara håller på med kort hela tiden. Nej, men det är inte det är inte kul längre. Det är så det var kul i början i två år. Det är inte kul längre. Det är inte kort. Men det är inte kort. Okej. Det är inte kort. Let me hear. Ja, det är inte kort. Let me fucking hear. Vi misstänkte ju gick ut med knappt godkända betyg i gymnasiet men tror att han kommer klara högskolan. Ja, den var lite burn. Ja, det alltså den här då. Jag hade ganska... Ja, okej, okay, ja. Men jag... Ja, skitsamma. Nej, men, den här då, den här då. Det misstänkta behöver pall för att nå högsta hyllan. Det hade ju med längd att göra. Han hade inte en egen pall hemma hos oss, för fan. Han köpte en pall. Nej, jag fick en pall. Men du använde också pallen. Du hade en pallen. Du använde ju också pallen, din fitta. När han borstar tänderna så hade han pallen. Nej. Det var en trappstege. En tre trappstege, ja. Två trappstege, ja. Det ska alla ha en. Det var bra. Är det konstigt? Ja. Nej. Din jävla fitta, ja, men... Fille. Sitt inte och ljug för mig. Det är ju en pall. Du, ja, men du sa ju, jag kommer inte säga något om din längd. Och det första han säger. Nej, men det tror jag han försökte säga var att du gillar pallar bara. Ja. Nej, det var pallar inte bara. Och jag med. Jag på den sista. Och jag någon. Det misstänkte jag tror att han har skägg, men egentligen så är det bara färg. Nej, men det är inte färg nu. Nu har jag inte färgat på jättelänge. Nej. Ja, jag färgar mitt skägg, ja. Jag har en som bara mot Fille. Okej. Okay. Ja. Men den är ganska taskig. Nej, men kör. Ja, kör. Du får. Det misstänkte mot Steffen. Ja, men den misstänkte. Säger du då? Den misstänkte var tvungen att ändra frisyr för att få brudar. Ja, det var bra. Den var bra. Det jag tänkte inte säga först, men ja, men den gillar jag. Fan, den skulle jag också bra faktiskt. Fitt fille. Ja. Ja, nej, nu blev väldigt. Nu fick jag adrenalin, känner. Jag vart förbannad. Ja. Jag hade velat komma om massa mer alltså. Man kommer komma på så jävla mycket efter. Vi sitter i bilen sen. Ja, vi sitter. Ja, jävla fitta. Ja, det är nämen jävla. Ja. Men det är kanske positivt att du inte kan säga negativa saker om varandra. Jo, men jag tänkte på det här när jag försökte skriva. Nej, det var svårt att skriva. Det var svårt, ja. Ja, jag tyckte det med. Ja, det var väldigt svårt. Mm. Men fint ändå att vi kom på lite. Mm. Ska vi sluta vara taskiga mot varandra? Ta en jingel. Ja. Mm. Älskar er. Ingen svar. Okej, jag har ett segment nu som jag har sett några gånger på TikTok. Och då är det att antingen kommer vi ihop, vi bestämmer ihop en kategori. Mm. Och sen så börjar jag till exempel och säga så här, ah, men jag kan nämna två saker inom den här kategorin. Och sen säger du, nej, men jag kan nämna fem. Och sen fortsätter du. Och så kan inte jag, eller bangar, så säger jag så här, men jag tror inte att du kan göra det. Jag hoppar ut. Och sen ska han försöka rabbla upp
Då måste han... 10 saker inom den här kategorin liksom. Så till exempel fotbollsspelare. Ja. Och så säger jag, men jag kan rabbla upp 5 stycken. Och säger du, ja men 7 kan jag. Och då säger du 10. Då ska vara ganska specifika. Ja, och sen hoppar vi ut. Ja, och då måste du rabbla upp 10 stycken. Bevisa att du kan 10. Ja, annars så får ni ett varsitt poäng. Exakt. Ja, bra. Ja. Bra, bra, bra. Det är bra. Men ska Maestro få börja då? Ja. Du får välja en kategori. Här kommer ingen först då. Med mitt spel. Ja. Så. Det var bra. Tack. Men kan du göra exakt likadant en gång till? Ja. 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 Ska du börja välja kategori? Ja, jag tänkte inte det. Ja, yes. Ah, okej. Okay. Telefonmodeller. Eller telefonmärken. iPhone 1, 2, 3, 4. Nej, iPhone. Ja. Okej. Okay. Jag kan nämna 5. Oj. Börja lågt. Jag kan 6. Jag kan 7. Jag backar nu, jag kan inte mer alltså. Jag backar också. Nu vill jag höra 7. 7 stycken. 7 stycken. Ja. Samsung. Ja. Apple. Ja. Motorola. What? Motorola. Motorola. Ja, Motorola. Ja. Motorola. Motorola. Motorola, det heter det. Googla. Jag googlar sen. Ja, men jag kan ha fel. Ja, men jag kan säga 8. Jag kan säga Doro. Men vad fan är det fel? Är ni dumma i huvudet? Vadå, det är pensionärstelefoner. Huawei. Ja, det har jag hört. Sony Ericsson. Det var 7. Ja, men 2 är ju konstigt. Motorola och Dora eller fan så. Motorola. Motorola. Ja, jag får upp Bor. Motorola. Nej, Motorola. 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 Och Doro eller fan så. Jag har den. Du har den. Ja, Motorola. Ja. Så, då har jag 7. Vad sa du? Någon på H? Huawei. Ja, men någon på D. Doro. En jättestora knappar här. Doro-telefon. What the fuck? Ja, det är sant. Mer än vad okej. Jag har för fan jobbat med telefonen. Då får du ett poäng. Ja, ett poäng. Ja, då väljer du kategori. Då väljer jag kategori. Ja. Okej, ja. Men då är jag horunge. Okej. Okay. Fotbollsspelare. Nej, jag tänkte säga fotbollslag i Premier League. Ja. Säg hur många du kan då. Ja, jag kan 10. Jag backar direkt. Jag har 10, vad fan. Jag kan inte 10. Kan du inte det? Ja, men jag, Premier League. Ja, men jag kollar inte fotboll, jag hatar fotboll. Jag kan 11. Kan du? Jag vill bara backa så du får lösa det här. Okay. Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Manchester City. Det var från fem stora. Ja, Hamilton. Nej, vänta. Manchester City. Tottenham, Newcastle, Southampton, West Ham. Ja, de kunde jag inte. Leicester. Fem kunde jag. Ja. Ja, men du var ett poäng till mig. Ja, fan, jävlar, ni båda fick poäng. Ja. Ja, det var inte så bra. 2-1-0. Ljug inte igen. Ja. Nej. Nu får jag välja. Rasmus Bello. Bilmärken. Okej. Okay. Ja. Jag kan 2. Ja, men då höjer jag lite. Ja. Jag kan 9. Men vad fan? Bilmärken. Ja. Bilmärken. Ja, jag kan 10. 11. Tar du 11? 12. Tar du 12? Ja, jag kan 12. 12. Banger eller? Jag kan inte. Jag bangar på den. 13. Jag vet att jag tror fan jag kan mer än 13. Jag ska fan testa, jag kan 14. Ja, jag bangar. Ja, okej. Toyota. Sen har vi... Du fastnar. Opel, ja. Skoda, Volvo, Saab, Porsche, Lamborghini, Ferrari, Bugatti, Fiat, Volkswagen, Audi, BMW. Ja. Aston Martin. Okej, okay, ja. Jag kan få... Oh, jävlar, okay, man kunde okay, mer man kunde, trodde. Ja, en del. Fan, jag hade... Okej, okay, jävlar. Okej, okay, min tävla. Så ja. Då har du 3 poäng nu. Ja, jag tror jag. Du har 1 och jag 0. Ja. Fan, det här var kul! Okej, okay. Snabbmatskedjor. Oh! 4. 5. 7. Jag säger 8 alltså. Oh. Jag bangar. 9.
fan, du kan inte säga 9. Nej, jag kan inte, jag kan inte. Åh, fan, jag kan inte fira, fan, jag har varit osäker. Ja, kör då. Ja, Donken, Max, Burger King, Wendy's, Chop Chop, Subway, Domino's. Pizza Hut, Sibylla. Åh, hårt. Är klar nu? Oh. 9 sa du va? Ja. Fan! Sonic visste jag. Fan vad... Oh! Fan alltså, det bara löser. Ja. Jag säger, jag är allmänbildad. Så. Vad är det du som väljer kategorin nu? Ja, nu är jag. Mm. Och sen kör du sista sen. Mm. Då säger jag... Landskap. Som Östergötland till exempel. Och där kan jag 5. Fille! Mm. Jag måste säga 6 alltså. Jag måste säga 7. 8. Nej, jag är inte med på det här. Fuck it, jag kör 9. Vad kommer du komma på? Antingen så kan jag bara testa igen. Eller så vill jag fitta mot dig så får du ställas mot väggen. Men 9 kan jag lösa. Kan du lösa 9? Ja. Jag löser 10. 11. Jag ska ha den. Om jag finns där. Tror det finns 25. 25? Ja, jag tror det finns det. Ja. Du sa 11. Ja. Jag är 12. Jag säger 12. 25. Va? Vad sa du? 25. Du har alla. Jag tar alla. Och du ger ju ett poäng till mig och Fille. Nej, men vad sa du sist? Du sa 11, jag sa 12. Jag har 13 då. Okay. Nej, fan. 13 kommer jag aldrig klara. För jag är katastrof. Alltså, jag är katastrofal på landskap. Testa. Jag testar dem. 13. Det här måste fråga. Skåne är ett landskap. Vad sa du? Jag tror fan inte. Skåne. Ja, Skåne. Jag tror du sa Skara. Jag bara, va? Nej, Skåne. Skåne, ja. Östergötland. Ja. Borlänge. Vänta, Borlänge är inget landskap. Borlänge. Det är för fan en stad. Ja, det kanske är då. Vad fan, jag är katastrof. Vad sa jag? Östergötland och Skåne. Vad dort du inte är. Dalarna då? Dalarna. Uppmanland. Mm. Eller? Uppmanland? Nej. Det heter inte Uppmanland. Uppland. Uppland är jag. Lappland. Ja. Uppland vet jag det, va? Mm, Uppland finns. Det är någonting med mansland. Ja, ja, samma. Vad sa du? Stockholm. Kör du Stockholm? Nej, men det heter... Stockholm är väl inte... Stockholm län. Stockholm län. Ja, det heter ju Stockholm län. Men det är inget landskap, det är ett län. Det är ett län. Ja, det är inte samma sak. Vi ska ha landskapet. Landskapet. Vi har ju Västergötland. Mm. Västra Götaland, ja. Ja, Västra Götaland. Det är Västra Götaland. Mm. Många har jag? 6. 6. 7 till. Oj, det var ju alltså. Där borta i Göteborg. Vad är det här då? Nej, jag kan inte. Jämtland. Lappland. Ja, Lappland har jag sagt. Västerbotten. Uppland sa Norrbotten. Du. Uppland och Lappland är ju två olika. Jag sa Lappland och Uppland. Uh-huh. Västerbotten, Norrbotten. Ångermanland, Närke. Ångermanland, det var Ångermanland, den jag tänkte. Ångermanland, ja. Södermanland. Jag tänkte, ja. Jag hade nog fan haft den där, tror jag. Mm, hade men du. Då gav mig ett och fyller då. Ja. Ja. Det är kul. Mm. Ja, kör jag sista då. Mm. Då är jag sista då. Ja. Dollarmiljonärer. Inte miljardärer, miljonärer. Dollarmiljonärer. Ja. Som jag skulle säga Elon Musk är det fel. Han är miljardär. Nej, han är med. Okej, okay, ja. Hur länge de har $1 million eller mer? Jag säger 10. Jag säger 20. Ja, men fan. 20. Ja. Man kan... 20. Jag kan inte rabbla upp så många namn ens. Nej, jag bangar på den. Jag kan inte. Jag säger 25. Alltså. 30. 35. Jag kan säga... Alltså, jag tror jag kan komma på 50 stycken. Jag kan med det, men vi har inte hela dagen på oss. Nej, jag säger 5. Ska vi köra varannan bara då? Nej, vem som... Ja, det är bra. Jag börjar. Mm. Ronaldo. Mike Tyson. Messi.
Nu måste man hålla koll. Beckham. Sylvester Stallone. Zlatan. Bara blir på alla fotbollsspelare. Ja, det är där du kommer göra. Neuer. Thomas Müller. Jag säger det, vi kan sitta så en hel dag. Ja. Vi kan köra tills ni får inte ta fotbollsspelare då, det är för lätt. Ja, inte fotbollsspelare. Nej. Nej, Bill Gates. Djokovic. Vad sa han hette? Djokovic, tennisspelare. Ingen sport då, ingen basket, ingen tennis, inte okay, golf, inte Elon Musk. Entreprenörer då? Eller mer? Ja, men Elon Musk. Inga sport då? Ingen sport. Nej. Okej. Armand Duplantis. Ja, sport. Donald Trump. Åh, Hillary Clinton. Justin Bieber. Barack Obama. P. Diddy. Ja. Inte längre. Han har nog blivit av med allt. Nej, kanske inte. Men han är på väg. Då säger jag Kamala Harris. Laila Bagge. Ja, hon är nog dålig minne. Ja. Bianca Ingrosso. Ja, vi kan sitta hela ja, jag säger dagen. Alltså. Vi gör som så här. Vi kan köra det här en annan gång igen. Ja. För det här var fett kul. Ja, absolut. 100%. 100%. Din jävla fitta. Jag ska ha det nästa gång alltså. Men jag, Fille, du kan inte mycket alltså. Nej, det kan jag inte faktiskt. Nej. Ja, men alltså, jag tar den. Ja. Men att nämna som mobiler att ja, ni kunde hur många hade du kunnat tror du? iPhone, Samsung, Nokia, Sony Ericsson, Sony. Huawei. Xiaomi. Ja, men de finns nej, inte. Jag vet, men jag lagrar ju sånt. Ja, det gör ju inte jag. Och nej. Speciellt inte min bror. Nej. Han lagrar ingenting här uppe. Nej, jag upplever i stunden så försvinner ja, det. Ja, alltså, fotominne. Han har inte ja. Det. Nej. Nej, det har jag inte. Nej, du lagrar ingenting. Nej. Du gör ju inte det. Nej. Jag har annat att tänka på. Ja. Ja, men du tänkte så här. Så här tänker jag med hans hjärna. Alla jag vill fan se hur mycket som funkar här inne. Ja, vet du hur jag... Det är exakt så lät det. Vad menar du? Ja. Jag tänker så här. Våra hjärnor är en kaffekopp. I olika storlekar. Och våra kaffekoppar. Jag kan säga att vi kanske har typ så här stora. Och vi har kaffe kanske lite grann. Vi har en termos. Vi har en termos, ja. Men det är inte full. Inte än. Nej. Fille har en liten shotglas och det är fullt redan. Så varenda gång man häller i ny information så rinner alltid något annat ut. Så han gärna fungerar. Det är ja. Bra jämförelse. Ja, bra, faktiskt. Men så en stor kaffeautomat som folk kommer att hämta ifrån och ta del av våran information. Men ja. Ska vi säga tack för idag? Ja, det ska vi göra verkligen. Ja, så göra. Får ni vänta in ett fint plusavsnitt på fredag. Ja. Och tills dess så om ni inte har lyssnat på andra avsnitt så kan ni lyssna på dem också. Lyssna på alla ihop. Eller titta. Titta och lyssna. Vad fan ni vill med dem. Gilla. Fuck off and die. Hej.